samma som att vi har startat. Kom igen nu, Stensson! Tänk på avstånden, försök att sätta ihop is. Det kan vara tack för mitt annars. Alla, är ni bra? Hur ser det ut på vad vi tänker? Det är lugnt, det är lugnt. Sådana domar. Fasta lina. Sträck. Sådana domar nu killar, tjejer. Här är andra draget igång nu mellan Stenungsudd och Hommatorp och Unnaryd. Och det här är U23. Och där var det draget slut. Och Hommatorp och Unnaryd vann även detta draget.